Ja, hej och välkomna till den 9 december nu. Idag så har jag en liten kommentar att svara på här. Så det är Elliot1234 som har skrivit då. Tomten, jag önskar mig din och Marcus nya merch i julklapp, tack. Och det är jättetrevligt att du vill ha våra nya merch. Jag bara säger till dina fru... Just det, fan, jag är ju tomten. Tomten är den som ger julklapp. Jag... säger åt mina nissar och fixar det. Tack för kommentaren. Ja, då ska vi ta och öppna den 9:e rutan i julkalendern här då. Och den har vi längst ner i hörnet här. Ska vi se vilket spel det blir. Ska vi ta och kolla på den här jävla choklad... Nej! När den har legat på golvet, då kan jag inte äta. Jag vet dock inte om jag hade velat äta den här ändå. Det är bara en hink. Nej, den trumma kanske. Den har fortfarande ingenting med julafton att göra. Ja, skitsamma. Den smakar damm den. Nu ska vi kolla vad det var för spel den här. Idag ska vi spela ett spel som heter Parkitect. Och det är ett väldigt trevligt spel. Ni kanske har sett Marcus spela typ Rollercoaster Tycoon och såna här grejer. Och i det här spelet då så är det i princip samma spel fast en ny version av det. Och det är också 3D så vi kan sätta oss i vagnarna här. Tomten är asgrym på datorer och sånt, du vet. Så jag har laddat ner ett mod som gör att man kan sitta i banan och åka under tiden. Och det ser jättetrevligt ut. Det finns inte riktigt några ljud till detta bara för att det inte är meningen man ska kunna göra detta. Men i alla fall så här ser det ut. Och vi ska ta hand om våra gäster här då. Ja, vi kan åka den här också, ska vi se. Det är någonting med att det är liksom ett uppifrån spel och du kan ändå åka grejerna som gör att det ser extra gött ut. Okej, okay, så det här är, vi kör tutorialen nu då, så vi har fått den här kartan och vi ska se building controls. Jag har faktiskt inte spelat detta mer än en gång tidigare, eller jag menar Marcus har spelat det här en gång tidigare. Så jag har faktiskt inte spelat det här någon gång, så vi ska se här. If you want to build a theme park, you really should know how building works. Fortunately, it's not too difficult. For this example, let's try building some decoration. Oj, det var svårt, du. Oj, jag kan lägga vart som helst. Det är ganska trevligt. Try placing something, for example, a rock above this blue cube here. Här har vi en rock. Och där ligger den på, du. Så. Härligt. Vi kan ha den här ner också. Så. Your first ride. Vi ska skapa en ride. Okej. Okay. Rides are the most important things in a theme park, of course. Since this park already has many intense rides, let's take a look how to build a simpler, calm ride. Ja, men vad blomman. Jag vill inte bygga en karusell. Jag vill bygga en berg-och-dalbana. Och vi vill ha en utgång där. Eller ingång och en utgång där. Perfekt. Ska vi dra en väg. Vägar har vi här. Och så finns... Vad är det här? Employee path! Employees who are heading somewhere to complete a task prefer using this over normal path. Even if it means making a detour. Perfect. Kan jag ha färg på den här? Det kan jag. Till vilken färg jag vill. Jo, men sand. By the way, in most scenarios you will start with a very small amount of rides and you will have to research new ones. The research menu can be found in the left menu bar. Den har vi där. Hire new research team. Oh, marketing research allows you to survey your guests to see detailed information. Ska vi ta hire ett nytt research team. Det här research teamet ska ta och water rides där. Monthly budget. Man kan ge dem as mycket budget. Vi har as mycket pengar så vi kan lika gärna ge dem as mycket budget. Och så kan man se progressen där, hur fort det går. Gathering ideas just nu. Fan vad bra. Och så kan man hyra flera research teams. Det är riktigt bra. Finances kan vara bra att läsa om. Sooner or later your park will have to make money or it will have to close. The most important row is the operating, which is the sum of all money you're making and spending simply from running the park. As your park grows, it will become more difficult to supply shops that are far away from the delivery building. Just such as the ones over here. You can... For example, build a network of underground employee path leading there. But transporting all these crates by foot will still be slow. Så,
om jag säljer någonting i shoppar så måste jag ha employee som går dit och fyller på shopparna med grejer. Out of stock är den. Det är en ganska cool grej faktiskt. So another option is using the transport system, which is fast but expensive. Så jag kan placera den under tiden jag åker en ride. Vad fan är det här för skit? Okej, hur roterar den? Rotate the space. Okej. Oh, och så ska jag göra en jävla... Är det här rör? Så jag antar att jag rör... Gör rör under marken. Hela vägen dit. Men är det här mitt ställe där jag bygger grejer? Ah, jag har dragit in en ID rörsystemet. Så det finns rörsystem till alla shoppar. Är den och den. Okej. Så jag gissar att det här är en väg som är bara för employees. Men kan vi bygga en sån här supply chain? Eller kommer den alltid vara på ett ställe i parken liksom? Guests enjoy being fully immersed in your park. They don't want to see how it operates behind the scenes. Whenever they get a direct view of a park utility building, this breaks their immersion. Let's check the decoration visualization view to get a better idea for what that doesn't look so nice to our guests. Oh, okay. Source of bad decoration rating. Det är den där liksom. Bad decoration rating är den här. Jävlar, så man måste verkligen göra asbra dekorationer överallt. Vad har, är det bra decoration här borta? Ja. Så han ökar det bara marken eller lite grann. See how this improved the rating. You can also play some fences. Ja, det här är grymt. Det här är riktigt grymt. Att man kan dölja det och det faktiskt makes sense liksom. Or you could block the view using edges or maybe rocks. Or you could get really involved and construct an entire custom building around the depot. There are many ways of doing this. Det tycker jag är jävligt coolt. Att de verkligen drar det in consideration. Att det är så här, ja, det är en ful byggnad och du måste täcka upp den här byggnaden på något sätt. Annars kommer gästerna inte gilla det lika mycket. Det tycker jag är en så riktigt jävla cool idé. Varför har inte Rollercoaster Tycoon? Okej, nu kommer vi till det fun part. Bygga en rollercoaster. Here's the initial station piece for the junior coaster that we will build. Simply right click on this piece and start editing the track. Precis som en Rollercoaster Tycoon. Jag tror de är inspirerade av någonting faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Build 4 station tiles. Okej, så vi har en station, vi har en station, vi har en station. Exakt som en Rollercoaster Tycoon. Åh, jag gillar detta faktiskt. Kan jag klicka på R för att åka? Ja, jag kan åka där redan nu. Notera att detta är ett mod som gör att jag kan åka de här rollercoasterna. Så det är inte någonting som är meningen att faktiskt kunna göra. Jag har också ett mod som gör att man kan köra en perspective cam, vilket också är ganska kul att kunna se, för att det här spelet inte menar att man ska se det här perspektivet. Jag tror det kan vara ganska kul att alltså bygga på det här sättet ibland. Men jag vet inte om det är liksom bra hela tiden. Okej, så vi testar köra perspektiv läge då. Now we go back to flat part again. Ja, man kan välja hur många är här. Man kan välja hur lång tid det ska ta för den att gå över till det. Snyggt. Let's build a curve. Och så kan man välja här hur mycket den ska curva. Det där är ganska fint faktiskt. Det är nu det är bra att ha perspektivkameran. För det här har man inte kunnat se annars typ. Oho! Coolt att vi kan gå direkt över till en sån. Och då vill vi lägga en ingång till den här. Kan vi sätta där. Kan lägga en utgång där. Gjord av trä. Oh, snyggt. Ja, vi bara bygger lätt så här. Och sen vanligare ingång. Eller en vanlig utgång här. Perfekt, den ska öppna. Här har ni, här kan ni åka. Kan jag åka också? Så. Oj, there has been an error. Maybe caused by the mods. Ja, förmodligen bara för att jag har perspektivkamera och klickar in i att åka rollercoaster. Så, nu är vi inne i det vanliga läget igen. Jag gillar faktiskt det här läget nästan mer. Bara för att det är mer som Rollercoaster Tycoon. Okej, vi har shops kvar. Så vi säger, you guys will get hungry and thirsty eventually. So let's take a look at how to build and operate a food stall. Okej, så vi ska bygga en food stall här. Kan vi inte ha en dörr där bak fortfarande? Select a shop. Jag vill ha pizza. Sen lägger vi där. Pizza. See that symbol above the shop? It means that this shop is out of stock.
This over here is your Parks delivery center where all shop products arrive. A hauler will have to pick up these crates and deliver them to the shops. So hire. Och han kan vara där. Men så de grejerna här borta som vi gjorde, de har inte heller någonting i sig. Bara på grund av att vi hade ingen hauler. Right now the hauler has to walk quite a way to get to the shop. This will take a while. Guess we'll also not be too thrilled to see these big crates being carried around. Men håller han i en stor crate just nu eller? Han håller inte någonting. Shops can be stocked from the back. So let's build a shortcut for the hauler to finish his work more quickly. And without annoying our guests. Great, shops has cost and the shopkeepers want to be paid each month as well. So we leave it at this while our park is still small. They should take care of our guest needs for now. Gött, härligt. Hela tutorialen är klar. Oj! Ja, det var verkligen bara en tutorial. Great, så det här är nästa grej helt enkelt. Det här är typ ett spel som Marcus hade förmodligen velat göra en video på. Eller fler videos på kanske. Jag vet inte om den är lite så här... skeptisk på om den borde ersätta Rollercoaster Tycoon-serien eller om vi borde köra båda två samtidigt eller någonting sånt där. Men det här är ett jävligt bra spel och när jag testade det första gången, för jag har testat det tidigare när det ungefär kom ut, när jag testade då så tyckte jag det var väldigt dåligt, men det har verkligen förbättrats som fan. Så och självklart snackar jag ju, jag menar, har jag satt till mig att säga detta? Ja! Och dagens ord är Marcus, för att jag är inte han. Typ bara enda ord blir på det sättet. Nej, men ni verkar ju tro hela tiden att jag är Marcus då, va? Men så är det inte. Ha det så bra. Hej då.